Hej, jeg hedder Jack, og jeg kommer fra Stjernholm, og jeg står her sammen med Martin Valgren, og vi skal kigge på den nye GH5 fra Panasonic, som jo er et af de allermest ventede kameraer her i 2017. Uden at begynde at gå alt for meget i detaljer, så kan man jo sige, at alle de ting, og det var ikke engang så mange ting, man savnede fra GH4'eren, de er kommet med i GH5'eren. Du har 4-2-2 tibit intern optagelse, som jo nok er fuldstændig uhørt i, ja, både for et stillbilledekamera, men også for kameraer, der koster langt under 50.000. Så det er bare sådan toppen af isbjerget, men nok den feature, de fleste har hængt sig ved. Så har du V-log intern optagelse også i din tibit 422, så du kan lave seriøs color grading. Batterigreb med to batterier ekstra, sammen med det ene, du har i huset, så du har tre gange så lang batterilevetid. Og en rigtig, rigtig fornuftig størrelses XLR-input, som sidder i en aktiv hot shoe, hvor du netop kan få professionelt balancerede mikrofoner ind på også. Og så har de en lidt ny optikserie også, som Martin vil komme længere ind på også. Jamen ellers så tror jeg bare, vi skal kigge lidt menuerne igennem og jo, se, hvad der ellers er nyt, ud over alle hardware-mæssige spændende ting. Det kan jeg. Hej forresten. Jag ska gå igenom lite grann och visa vad som är väldigt stora headlines på den här modellen. Och vi har ju jobbat väldigt mycket med att tillgodose både consumer level och pro. Och till exempel så har vi lagt in ett vectorscope och waveform som man kan ha som hjälp för exponering bland annat. Och man kan assigna de här funktionerna direkt till funktionsknappar. Vi har, när man kör log, om man har en update till kameran och kör log, så kan man assigna en LUT till en valfri knapp som man snabbt kan byta mellan. Inte bara en vanlig Grek 709 look eller en LUT, utan man kan även köra egna LUTs som man till exempel använder för musikvideoprojekt och sånt. Man kan switcha mellan till exempel en svartvit Kodak T-Max look till exempel. Upp till 4 stycken LUTs kan man assigna. Sen har vi lagt till en ny liten joystick här som gör att själva gränssnittet blir betydligt lättare att navigera. Man trycker in på joysticken så kommer man in direkt i menyn och kan där navigera med tummens hjälp utan att behöva flytta handen så mycket. Man hade ju de funktionerna här nere förut. Vi har gjort själva menysystemet och user interface lite enklare att förstå sig på genom att plocka in vissa sidor med information i flikar istället, så att man inte behöver leta så långt ner i sidor. Det är några av de funktionerna. Sen så har vi en ny lins här som kommer som ett kit till den här. Man kan leverera den med en Leica 1260 mm lins. Det är en variable aperture 2,8 till 4,0. Den här linsen har en ganska speciell aperture motor, så att det är alltså ingen stepper motor den här, utan det här är en helt variable smooth aperture, så man har väldigt god förmåga att till exempel göra en pull out, man får en snygg nedtoning utav iris. När det gäller autofokus så har vi en väldigt stor upgrade kan man säga på den här kameran. Vi har 225 fokuspunkter som också kan följa motivet, så att man får en mer följsam autofokus då. Även jag vill säga den där depth of focus teknologi som Panasonic man känner från GH4'en. Jag har inte provat något där är mycket hurtigare än det. Inte om man kommer upp i de helt stora sportskameror där kostar, ja, 60.000 eller närmast något. Det som vi har gjort här för att verkligen få den här att följa bättre än vi gjort tidigare, så har vi lagt in så mycket mer processorkraft här, så att vi kan analysera det bildflödet med i princip varje frame. För tidigare så har vi haft en timelag på ungefär 6 frames. Det vill säga kameran ligger alltid 6 frame efter i autofokuseringen med att estimera depth. Nu har vi lyckats få in så mycket processorkraft här, så vi klarar att göra det här på one frame. Och det gör ju att man ligger mycket mer upfront med autofokus och liksom har en direkt följsamhet. Och där kan man också ställa autofokus sensitivity till exempel. Vill man ha mer locked on eller vill man ha lite mer loose, så kan man ställa det i menyn. När det gäller våran 5-axis stabilisator så har vi alltså en 5-axis image stabilizer on sensor. Och man kan också välja att köra med våra linser som har optical image stabilizer.
när man använder de här två tillsammans så får man en förbättrad 5-axis kan man säga. Som gör att man faktiskt kan göra ganska mycket walking shots, follow shots istället för att bruka en gimbal. Ja, det är precis. Så man kan klara sig nästan uden. Ja, precis. Jamen, hvordan også i forhold til, der er jo mange andre kameraer, der har in-body image stabilization, der har overheating problemer, fordi det er full frame, så de kan ikke få varmen væk fra sensoren. Precis. Det her det er jo også et kamera, det er jo født til at være et videokamera. Der er ikke nogen 30 minutters begrænsning, som der er i almindelige stillbillede kameraer. Og det er en del af kameraet, når man kører den. Det er kun selve V-log-updaten, som er sådan en valgfri tildeling, kan man sige. Og så er der jo også fuld sensorudlæsning. Det er jo nedskaleret, men uden det pixelbinding, som man kender det fra nogle af de konkurrerende modeller. Så det bliver endnu skarpere, for den tager hele sensoren, og så laver et 4K-billede. Men uden man får yderligere crop factor. GH4'en havde 2,3 gange crop factor i UHD, og den er bare 2 lige ud, som man kender den derfra. Præcis. Og så vidt jeg kunne forstå, der var nogle reviews her for nylig også. Og hvis du sætter en speed booster på, det virker også, og med image stabilizing tæt til. Ja, altså man kan dra nytte af den her väldigt kraftfulla stabiliseringen på vilken lins som helst. Även faktiskt anamorphic lenses. För vi har ju ett speciellt anamorphic mode på den här kameran. Där man får ut en 4:3-bild på detta vis. Och kan sedan stretcha den här i post. Och även i detta läge så kan man alltså stabilisera de här linserna. Så man kan ju klara sig med snygga panoreringar och sånt handhållt. Sen har vi ganska mycket teknik som är helt nytt för marknaden. Som kommer att finnas tillgängligt från och med sommaren 2017. Och det är bland annat HDR-filmning. Att man kommer alltså kunna filma HDR i ett komplett hybrid log-gamma perspektiv. Så att man kan jobba med det som en konsument och man kan också jobba med det professionellt. Lite kortfattat kan man säga att Hybrid Loggamma är ju ett initiativ för att förenkla hur man jobbar med HDR. Att man slipper att grada specifikt för HDR-skärm och för SDR. Och det här innebär också att om man är en entusiast som inte kan så jättemycket om HDR så kan man använda den här kameran till exempel holiday movies eller vad som. Och direkt koppla in den här via full-size HDMI in i en modern HDR-TV. Och man får direkt det här materialet i HDR. Man kan samtidigt plugga in det i en SDR-TV som inte har HDR. Och den visar materialet korrekt. Så där har man liksom jobbat väldigt mycket från BBC:s sida och japanska broadcasters. För att helt enkelt förenkla för oss kunder och användare. Det är ganska smart. Precis. Ja, utöver full-size HDMI, där har också 2 SD-slots nu. Og begge to fuld OHS-2-hastighed, vil jeg mærke. Så du kan have indbygget enten backup af din optagelse, eller du kan have relay-optagelse, hvis du skal optage utrolig lang tid. Ikke? Præcis. Også i forhold til, at der er også indbygget, ja, jeg kan ikke huske, hvad pokker det er. Altså, det er timelapse-funktionalitet. Det har et andet sjovt navn, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Ja, vi har mulighed at i timelapse-læge fota både RAW og JPEG. Og man kan vælge i efterhand, når man har skjutit færdigt en session, så grupperas bilderna ihop på minneskortet. Så att man ser inte en extremt stor mängd med bilder liksom som ligger och skräpar på kortet. Utan man ser liksom en group of pictures. Och i den group of pictures kan man sedan gå in och skapa en timelapse. I post fast i kameran. Och det är väldigt nyttigt just för att kunna till exempel göra en snabb preview. Kameran kan sätta ihop en timelapse från RAW på ungefär kanske 2 minuter på 500 bilder eller 1000 bilder. Man behöver inte vänta en halvtimme, timme för att göra det i till exempel Lightroom. Som vi alla har suttit och kämpat. Mm-hmm. Yep. Sen finns det stop motion på samma sätt. Där man kan koppla upp den mot en iPad eller en telefon. Där man också får onion skinning. Så att man ser liksom den föregående framen. Och till och med 2 frames back. Så man kan liksom flytta motivet och så ser man hur den stegar sig fram. Man kan gå in och plocka bort frames som har blivit felaktiga. Jag gjorde själv en liten stop motion-sekvens för 2 dagar sedan. Där jag packade ur min väska med alla linser och hela utrustningen. Och där någon gång så råkade jag
sticka fram mitt huvud så där. Låg på golvet liksom och flytta alla grejerna. Så man, ah, det var mitt huvud, ja. Och då kan man jättelätt i kameran bara gå tillbaka in, plocka bort den, hoppa tillbaka ut i preview-läge. Och då ser man samma onion skinning från föregående frame liksom. Är det något det inte kan? Och så, är det hon något det inte kan, det kamera? Ja, det, ja, den kan inte koka kaffe såklart. Det kan väl komma i Mark 2. Det är en ganska viktig funktion i och för sig. Sådär. Ja, det är ett mycket komplett och fullständigt kamera. Det är ju allerede nogle relativt stora firmware-uppgraderingar planlagt allerede 2017 alene också. Der skulle komme noget 6K anamorfisk, ikke? Tror jeg, de kalder det ultra high definition, eller extreme high definition, eller ja, hvad de kalder det. Ja, det stemmer. Vi har ju en H265-codec i den her, som er kapabel at i princip läsa ut hela sensors resolution och koda det på H265. Vi har den funktionen redan från start, at launch. Dock inte som ett dedikerat videoläge, utan då har vi det som ett 6K-fotografiläge. Där man helt enkelt kan plocka frames in post, in camera. Och dra nytta av den extremt höga kompressionsfaktorn med väldigt bra effektivitet. Även i det läget så kan man alltså spela in 18 megapixel kontinuerligt without limits. Så man kan köra timmatal, alltså en eller två timmar på ett stort SD-kort. I 18 megapixel, 4:3 eller 2:3 aspekt. Så det har man lite grann om liksom, kraften som finns i kameran för video recording. Ja, det är helt vildt. Kan du snacka lite om konkurrenter, alltså var den ligger hen i förhållande till andra kameror på marknaden? Så skiftar jag till det där kameran. Hvis man sådan ska sammanligna det med något som finns nu, så är det egentligen inte riktigt något att sammanligna det med. Alltså några av de dem som alla vill gärna ha full frame, tror de. Indtil de får et full frame kamera og finder ud af, at der er både pixel binding og der er crop factor, hvis du er så heldig, at du kan få 4K-udlæsning fra din sensor og sådan nogle ting. Så jeg ved ikke, om du tænker på nogle specifikke, men altså, jeg ved i hvert fald, at dem vi tit får forespørgseler på, det er jo Sony A7S eller Sony A7R2, hvor vi er hen lige nu. Ja, 6300 også. Der er også lige kommet en ny af den. Yes. 6300 var vist en af de første, der netop havde, hvor den supersampler sensoren, hvor du får fuld udlæsning, og så et endnu skarpere billede ned også. Precis. Hvor man kan sige, at den har jo ligesom taget A7R2'eren, in-body image stabilization. Altså det eneste, hvad kan man sige, svage led, det er vel sådan set lysfølsomheden. Yep. I forhold til, at det er en lille sensor i forhold til en full frame, og så er det så 4K, og det er jo så større opløsning end det også i kameraet. Men det er jo også blevet bedre. Har jeg hørt i hvert fald med GH5'eren. Det har blivit avsevärt mycket bättre faktiskt. Både low light performance och dynamic range har också fått en upgrade. Och i tillägg till det, så det som jag tycker personligen skiljer väldigt mycket från att använda kameran lite grann. Jag skulle säga att själva noise figure eller liksom det stöj som man får, det ser betydligt snyggare ut. Alltså det är ett mer filmkorn som man får ut istället för typiskt blotchy noise liksom som man ser i Shadows. Och det kommer ju delvis från att man läser ut sensorn i full readout. Men också att man har jobbat väldigt mycket med color science för att till exempel få bort färgfel som visas väldigt mycket mer på höga ISO. Det jag har märkt när jag har jobbat med den lite grann i pre-production, den är ju ganska tidigt exemplar. Man märker väldigt lite på att höja ISO:t. När man gainar upp och gainar upp så brukar man se liksom att efter en viss point så bara sticker den. Men den här liksom fortsätter att leverera. Fortfarande väldigt fina färger. Men man får kanske lite en shadow lift liksom. Så det går att jobba väldigt bra med materialet i post också. Med brusreducering och sånt i efterbehandling då. Så att man kommer close but not the same, but træerne var også ikke op i himlen, selvfølgelig, men i forhold til prisen, formfaktoren, og det man netop skal huske på, når man står med Micro Four Thirds kamera, du kan jo sætte en speed booster på, og så kan du bruge alt glas i hele verden, mere eller mindre. Præcis. Mange de bruger Canon EF Mount, en meget populær, som jeg selv har haft, det er Sigmas version af den 35'eren, men en speed booster på den, så bliver det en F1.2 i hele zoomområdet, hvilket er fuldstændig sindssygt. Og man vinder tilbage det, man forlorer, kan man sige, på sensorstorleken. Ja, lige præcis. Du får mere vidvinkel også, og mere skarphed også, sammen med den. Ikke? Og jeg så også
det var faktisk en det eneste ting, som jeg ikke helt specifikt kunne sådan læse mig klog på, men de har lavet nye udgaver af Lumix GX-optikkerne også, der står det en Mark 2. Hvad er forbedringerne i forhold til Mark 1'eren? Det er først og fremmest så har vi bytt ut blendaren, the aperture. Mm. Så att man får en steglös aperture precis som jag har på den här Leica-optiken. Ja, men jag upplevde nämligen för jag brukt extern recorder och hvis ikke den var i optager mode så hoppade blenden när man zoomade in. Ja, det var sån liten stregregning, men ja, det är så vi har uppdaterat motortekniken i kan man säga. Sen har vi ändrat på färgerna rent kosmetiskt. Ja, de var lilla i förr, lite så. Lite ja. Pinkish så här. Så nu är de samma black color. Och vi har dessutom gjort dem freeze proof. Mm. Så de klarar minus 10 grader specifierat liksom. Ja. Så lite bättre weather sealing. Så det är det som är den stora skillnaden på dem. Ja, men så også igen i forhold til mange andre kameraer også, som der også er værd at tage med. Det er i hvert fald noget, der har reddet mig med GH4'en. Jamen, det er den flipbare skærm. Mm. Så alle de vinkler, du kan tænke dig at filme i, jamen der kan du bare have kameraet, uden man behøver nødvendigvis at have en ordentlig stor monitor om bagpå. Også fordi du har de fokusværktøjer, som du har nu, både med punch-in og fokuspeaking og alle dine andre ting, som du kan. Så det er meget sådan, man behøver ikke rigtig andet end det, man står med i hånden her. Nej. For at lave produktioner, der bare blæser alt muligt andet ud af vandet. Också en väldigt stor uppdatering som vi gjort på OLED-skärmen här uppe. Det såg jag nämligen gott för. Ja. Jag har alltid syns viewfinder var lite lille och så var den mycket sån oskarp i hörnerna. Det är fullständigt en helt annan värld. Särskilt för oss som har glasögon så är det väldigt mycket lättare. Jag måste avstånden också bli större. Det läste jag också, det var sån speciellt för folk med stora näsor också. Ja. Är det också tänkt på? Precis. Och jag använder mycket manuella linser när jag filmar. Och om man dessutom använder linser som har väldigt stor bländaröppning, som är lite soft, lite nice vintage look, så har jag ibland haft lite problem med att man inte ser riktigt focus peaking. Man har ganska ska man säga, grovkornig focus peaking på tidigare modeller. Mm. I och med att vi har så mycket högre upplösning här i OLED och även på skärmen så ser man det här materialet, eller den här peaking-konturen, mycket tydligare. Och den är inte lika mycket in the way. För jag kan själv vara ganska störd av att man har någonting som ligger liksom och flimrar i bilden. Så här. Men har man de betydligt mindre pixlar som visar focus peaking så är det mycket lättare att jobba med det. Fett. Det är trevligt. Ja, jag vet slet inte om man har glemt något. Jo, måske lige att det är faktiskt också en holder. Hvis man sa förr att det var något man inte var tänkt över. Det är en där skruvhuller. Så man har mekanisk fastgørelse, selvom det er et full-size HDMI-stik, så kan man også mekanisk fastgøre det, så man ikke lige får det brækket af kameraet. Så jeg tror i hvert fald, det er det bedste eksempel på, at der er tænkt på alt. Vi har også en USB-C, værd at notere faktisk, som er kompatibel med USB 3.1. Hvilket indebærer, at man kan læse ud de her to kortslotterne väldigt snabbt, så man slipper fiddle med kort. Så du har også kortlæseren i kameraet? Ja, kan man sige. En UHS 2. kompatibel läsare då. Ja. Och när det gäller femaxis stabilisering här så kan man också säga att när vi ändå pratar lite jämförelse med konkurrenter så vi har ju ett mount som har en sensor som är ganska mycket mindre än själva mount size. Vilket gör att vi kan flytta runt sensorn väldigt mycket. Så vi har en väldigt stor rörelsefrihet. Mm-hmm. Och det gör ju också att kontra full frame med femaxis så är det väldigt stor skillnad just på vad vi kan göra med stabiliseringen. Ja. Man märker ganska fort om man tar båda kameratyperna, håller dem bredvid och så börjar man skaka så här. Då ser man att med en mindre sensor som vi kan flytta mycket mer runt så får man en locked on feeling liksom, och den andra blir mer lite... Ja, ja du har sån deceleration och acceleration och den klonkar inte bara ut till sidorna av kameran. Ja. Så man känner det från några andra systemer. Absolut. Det er godt nok smart. Mm. Altså, jeg har faktisk ikke engang mere at spørge om. Vi havde et spørgsmål fra Facebook i forhold til autofokus. Det har vi faktisk allerede fået besvaret. Og det er om muligt endnu bedre end før. Præcis. Det er jo lidt sådan, at den er ganske tidig i vår firmware-version. Og vi ved, at det forandres veldig meget ved varje släppet af ny beta-firmware, som vi tester. Og det er lidt for tidigt at sige helt enkelt, hvordan den kommer bli. Men vi har set veldig store forandringer fra hvad vi har gjort. Men du har smooth touch rack autofokus i den. Så den selv kan gå frem og tilbage via touchskærm og sådan noget. Ja. Det er jo også fantastisk i en interviewsituation, hvis man bare har et kamera for eksempel. Ikke? Og til sidst kan jeg faktisk vise, innan vi runder av, kan vise en ganske trevlig funktion, som jeg har lagt ind just for at underlätta focus pulse. Og det er en funktion, som ligger her. Focus transition.
där man kan sätta olika hastigheter på focus transitions. Och man kan gå in och sätta en upp till 3 stycken olika fokuspunkter. Manuellt eller med autofokus. Spara dem. Och sen så kan man då jobba mellan de här punkterna så att man direkt rackfokuserar mjukt och snyggt utan att man behöver förlita sig på autofokus. Det går nog smart. Ja. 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 Jamen, jag har i alla fall inte riktigt fler spörsmål. Annet än att jag bara dybt imponerad. Mm. Och jag kan inte vänta till det blir april, maj. Ja. Vet vi hvornår sen cirka april. Det någon gång under april kommer den. Ja. Som launch. Yes. Helt säkert. Jag har i alla fall förbeställt mitt exemplar. Kul. Så det hoppas jag också dem där ska ha sån ett gör här snart, för det blir i alla fall rift om den, det är helt säkert. Absolut. Så men tack för det, Martin. Ja, kul att se. Det var godt, du hade tid till att komma förbi och visa oss det nya kamera. Nu må vi se om du får lov till att få det med hem igen också. Ja. Får hålla hårt. Ja. Tack så mycket. Tackar.